Jag fick en gång av några studenter frågan, så berätta om framtiden Darja, hur kommer det att se ut om 100 år? Och jag bara, om 100 år? Jag har ingen aning. Riktiga framtidsspanare som Negroponte säger att om 100 år då kommer vi kunna äta tabletter för att lära oss nya språk. Och han har haft rätt förut. Googles forskningsledare, han tror att om 100 år då har vi blivit, då har vi smält samman i ett gemensamt medvetande och uppgått till singulariteten. Men om man däremot försöker förhålla sig till kanske år 2050. Det är när min son, som ni ser på den här bilden, kommer att ha fyllt meningen med livet, 42, precis som jag gjorde alldeles nyss. Hur kommer världen att se ut då? Och det kan vi egentligen veta någonting om genom att titta på saker vi redan har och tänka tanken att de faktiskt blir av i större skala. Så en av sakerna jag är övertygad om är att då kommer vi att använda alla resurser mer effektivt. Delvis för att vi måste och för att vi kan. Ett exempel på det är till exempel bilar. Bilar som vi är uppvuxna med i ett samhälle, så vi är vana att åka i dem, vi har inte tänkt så mycket på dem förrän på senare år. När människor börjar berätta för oss att en genomsnittlig europeisk bil används 5% av tiden, 95% av tiden så står den parkerad eller så letar vi efter parkering. Och till de här fordonen så använder vi 50% av ytan i våra städer. Det är ett sånt sinnessjukt resursslöseri som vi bara är uppvuxna med och inte riktigt har tänkt på. Men det kommer ju inte att vara så längre. Det förstår vi nu. Därför att det är ju möjligt med befintlig teknik att koppla ihop olika färdslag. Cyklar, bilpooler, kollektivtrafik. Köpa en resa som passar mitt syfte just där och då. På det bästa sättet. Ni vet, en bil som min man envisas med att ha, den är ju, känns jäkligt stor om jag ska köra till den här änden av stan och leta parkering. Och ska jag trycka in alla mina 3 barn och åka till Rom och åka skidor, ja, då är den för liten. Och däremellan ska jag städa den och försäkra den. Och ja, det är ju inte roligt på något enda sätt. Men att däremot kunna få den perfekta resan, det kommer att gå. Så vi kommer kunna använda resurser effektivare också ner på individnivå. Det här är en svensk spännande startup som heter RaceFox. Den här mannen är jätteglad därför att när han åkte Vasaloppet nu, och det har han gjort rätt många gånger, så gjorde han personbästa. Han åkte 1 timme snabbare än vad han har gjort förut. Och han gjorde det därför att han har använt deras innovation som handlar om att individanpassa hans träning varje minut. Den mäter hans puls. Den håller koll på hur hans kropp jobbar. Den kollar hur han rör sig. Skillnaden i stavningsfrekvens. Om det är så att han snedbelastar lite grann. Och så gör den 2 saker. Den sätter hela tiden nästa träningsmål på den optimala nivån för vad han skulle kunna klara härnäst. Och sen ger den feedback i realtid så fort han gör någonting fel. Är det någon som är löpare här? Ja, det är en av de sporterna som ställer till med ganska mycket skador. Inte alltid för att man typ stukar foten. Det kan vara en förslitningsskada. Den här typen av uppfinning ger direkt feedback när man landar för hårt på hälen. Och när man är klar så säger han, tänk på att de skorna du hade för 2 veckor sedan var bättre än de du har idag. Vilka resultat kan man uppnå? Fråga honom som kortare sin tid med 1 timme i Vasaloppet. Så vad jag tror att vi behöver tänka oss, det är att den här typen av förändringar där vi når, det blir helt enkelt väldigt mycket effektivare och vi kan nå mål som förut inte gick. Det är möjligt i varenda bransch nu. Och frågan är bara hur snabbt kommer det att gå? Och jag gör en liten reflektion på det. Om vi går tillbaka till det här med transportsystemet. Så när man frågar en, jag har mina förutfattade meningar om just den här publiken. Men om jag börjar här. Var det någon som tänkte när de första Tesla-bilarna kom, okej då, elbilar är väl riktiga bilar ändå? Ja, jag föreläser en del för industrisammanhang. Då brukar det vara en annan hand upp i luften. Ja, jag får väl erkänna det. Det spännande med den här är ju egentligen att Elon Musk bestämde sig för någonting. Nämligen att få oss att åka med eldrivna fordon. Men insåg också att hur får man en konservativ bransch att förändra sig? Man bygger det sexigaste, värsta fartmonstret som någonsin har rullat på en väg. För då kan man bli tagen på allvar. Och sen gör man resten. Men när då experter diskuterar hur länge det... Jo, och hur reagerade man när han kom? Det var ju så här. PayPal-grundare. Han har ju blivit rik på sånt där internet. Inte kan han bygga bilar. Alltså, han kan bli bra på internet. Men bygga bilar, det är svårt. Det kan vi. Så sa man. Och jag kommer ihåg när jag har jobbat med andra branscher. Till exempel såna här. När det kom ett annat företag och sa, nu ska vi börja bygga mobiltelefoner. Vad sa mobiltelefonjätten då? Apple. De är duktiga på att bygga datorer.
Men alltså, jag vet inte om ni har missat det, men bygga mobiltelefoner, det är svårt. Det kan vi. Och sen kan man fråga sig hur det faktiskt gick. Hur kommer det att gå med de här typerna av fordon? Jag tror att många underskattar hur snabbt det faktiskt kommer att gå av den här enkla anledningen. Att en traditionell förbränningsmotor innehåller i snitt 2000 olika mekaniska delar som alla ska produceras, monteras, funka ihop, nötas sönder, gå sönder och behöver service och underhåll. Medan en elmotor kanske har 20 delar. 2000, 20. Det betyder att när man räknar på saken så kommer man fram till att de här bilarna, de kommer över sin livstid att kosta en tredjedel av vad de traditionella bilarna kostar. Så när man då säger, det vill väl ingen ha, eller det tar tid. Vad är det då man gör? Kan det vara så att vi ibland, när vi har idéer om hur en bransch ska utvecklas, inte riktigt gör de spaningarna baserat på fakta eller vad som är möjligt eller ens vad som är ekonomiskt rimligt på sikt, utan snarare blir lite blinda på grund av att vi vet hur saker ska vara. Vi vet hur det har funkat och vi vet vad vi är bra på. Och det utmanar oss. Så en annan aspekt som handlar om att vi kan underskatta hur snabbt det kan gå, det är att vi underskattar vad som händer när många människor kollektivt ändrar beteende och hur snabbt det kan gå. Hur många av er använder den här typen av tjänster? Alla. Tänka sig att även när jag föreläser i Luleå där det inte finns trafikköer så använder alla de här. Vi sätter oss ju inte frivilligt med öppna ögon längre och kör in i en bilkö. Ever. Vi åker ingenstans längre utan att veta ganska exakt hur länge det kommer att ta oss att åka från A till B. Och då är min fråga till er, hur länge tog det? Eller för det första, om man hade sagt det här till dig för sig 10 år sedan då. Hur känns det? Skulle du vilja ha en digital karta i mobilen? Vad ska jag ha den till? Ja, du kan titta på den när du ska köra någonstans. Men du är inte klok, då ska du titta på vägen. Det var inte så att vi stod och skrek efter de här, eller hur? Men hur länge tog det från det att du hade fått den tills att det var en självklar del i ditt liv där du bara aldrig skulle bete dig på ett annat sätt? Var du tvungen att släpas till det? Tränas i en månad? Till sist stod du ut och nu är du van? Eller tog det några veckor av användning? Eller tog det kanske en eller två gånger av att använda det här? Och så inser du att det är självklart. Och så tänker vi inte mer på det. Vi bara gör. Det handlar om att när vi får möjligheter att göra saker som sparar väldigt mycket tid eller förenklar våran tillvaro väldigt mycket, då ändrar vi beteende blixtsnabbt. Och ingenting är ju heligt. Jag är fortfarande gift, men vi ska alla den vägen vandra. Swipe left, swipe right. Har vi förstått på den nivån, nu vi tittar på Tinder här för den som kanske inte visste det. Till den nivån att det faktiskt ändrar hur vi mixar den mänskliga genpoolen. Nu finns det forskning som visar att förr i tiden brukade vi ju gifta oss med människor som vi hade något gemensamt med. Någon kompis kände en kompis. Numera gifter vi oss med kompletta främlingar. Eller i alla fall människor som var kompletta främlingar. Innan vi swipade åt rätt håll och träffades. Så det är rätt fascinerande och lite hoppingivande. Alla områden får det här. Och det kommer några viktiga insikter om vad det är som händer. Det är aldrig så att vi tar ett transportsystem och sen gör vi hela det annorlunda. Eller vi tar en bransch och sen blir hela den annorlunda. Vi tar alltid slicer eller bitar av det så blir det radikalt annorlunda. Så är det någon här som använt såna här online doktormöten? Ganska många. Jag har en fantasi, det kanske berodde på de här 3 minuters väntetid eller något som lockade. Vad händer om man frågar vårdprofessionen om de här? Alltså de där online-doktorerna, de kanske kan ta hand om ett utslag eller ett blåmärke, men på en riktig vårdcentral, där kan vi faktiskt göra väldigt mycket mer. Det är helt sant, på en riktig vårdcentral kan man göra väldigt mycket mer. Men om man har ett utslag på sin son, eller, jag ska ta ett annat exempel, om man är en i övrigt frisk kvinna och har en urinvägsinfektion, så visar det sig att en urinvägsinfektion behöver ingen fysisk undersökning, behöver ingen provtagning, behöver bara en strukturerad intervju. Och när vi gör dem hemifrån soffan via en app, då blir den intervjun av högre kvalitet. Därför att appen glömmer inte att ställa en fråga som en stressad sjuksyra eller läkare faktiskt kan glömma ibland. Och när man frågar läkarna bakom de här tjänsterna vad som händer, så säger de ja, vi får ett bättre underlag för diagnosen. Och den diagnosen, för det som alltså är den vanligaste sjukdomen för oss övrigt friska kvinnor att söka vård för, tar numera 2 minuter istället för 30. Så vad vill vi egentligen? Vänta 6 timmar i ett väntrum med riktigt sjuka människor? Eller få den här vården direkt?
kan hänga ihop lite med kartorna. Och möjligheterna ändras ju nu att göra mer och mer. Innovationsmöjligheterna ökar. Vi kan till exempel sätta på det här som är ett slags glorifierat kameraobjektiv som du sätter på din mobiltelefon som gör att man kan diagnostisera öroninflammation på distans. Och så säger läkarna som använder det, jag har aldrig fått så bra bild av innerörat förut. Har vi någon som haft öronbarn här? Ja. Kväll igen, sjuk unge igen, feber, de gråter. Ska jag trycka i dem Alvedon och hoppas att de gråter sig till sömns? Eller ska jag sätta mig i bilen och åka till väntrummet och igen vänta 6 timmar med riktigt sjuka människor? Eller är det någon som ska vara beredd att betala för att ha ett sånt här i medicinskåpet? 200 spänn? Kanske till och med om man har öronbarn, en 1000-lappen som den kostar idag. Hemprovtagning. CRP-tester för att se om det faktiskt är en bakteriell infektion. Eller varför inte könssjukdomar kan man redan beställa hemkit för. Så att sjukvården säger att vi tror att många fler faktiskt blir behandlade. Det är bra. Smittspårning blir svårare. Å andra sidan får vi fler dickpics skickade till oss numera. För folk har tydligen vant sig. Och det är inte bara primärvård som håller på att förändras så radikalt. Kina, och det här vet jag för att min pappa för några år sedan fick diagnosen angioimmunoblastisk T-cellslymfom som en sån brutal blodcancer med 15% överlevnadschans. Han lever idag för att han fick state of the art, avancerad, experimentell stamcellsbehandling, stamcellstransplantation. I Kina så erbjuder man nu, har man en ö, där man har specialskriven lagstiftning för att erbjudas stamcellstransplantationer. Och då tänker jag lite så här. Om min pappa inte hade fått det och jag hade hittat den här möjligheten, tror ni han hade suttit på en kärra till Kina? Vad tror vi om en generation millennials som har åkt tvärs över planeten flera gånger innan de når puberteten? Hur svårt är det att tänka tanken att åka iväg om man ser att de möjligheterna finns? Det här säger inte jag för att jag vill föreläsa om vård utan för att göra en annan reflektion. Det som händer med de här lösningarna är ju inte att vi ersätter primärvården. Utan att vi ser att det finns möjligheter att organisera faktiskt urinvägsinfektioner väldigt annorlunda. För om det är läkarna som ska göra den diagnosen, det kan ju vara 5 urinvägsinfektionsspecialiserade läkare som bara gör det. Och det låter skittråkigt, så de kanske får göra det från Bahamas, så de har några perks med jobbet. Eller så tar vi dem och pushar dem via notifications till alla behöriga läkares telefoner och så tar de det vid kaffeautomaten. Alltså, delar av det här kan vi helt plötsligt organisera väldigt mycket effektivare och faktiskt på global skala och annorlunda. Så kan vi gå igenom andra områden så ser vi att vad vi än pratar om så kommer vi kunna organisera oss annorlunda, inte för helheten utan för delar. Och det är klart att det är en av de sakerna som driver det som idag kallas plattformsekonomi. Att de bitar som går och digitalisera på den nivån, de går att applicera globalt och så får vi en annan typ av ekonomi. Är det oproblematiskt? Nej. Förstår vi alltid vad det får för konsekvenser? Nej. Det har vi ju alldeles nyligen sett. Att till och med de människor som är ansvariga för att pusha de här innovationsgränserna själva kan ha fel i fråga om vad det här faktiskt betyder. Jag tror att tanken att Facebook skulle ha påverkat valet på något sätt, det är ju larvigt, sa han för inte så många månader sedan, Zuckerberg. Och nu har han ju fått ändra sig eftersom bevisen är överväldigande på att han hade fel. Men vi ser också annan, jag ska säga, oavsiktlig påverkan. I USA har man använt algoritmer för att kunna göra bättre bedömningar på förbrytare, på återfallsrisk. Så man använder algoritmer, tränare på data och så sen när de forskare tittar på det så inser de att den här killen med mörk hy fick 4 gånger högre återfallsriskbedömning än den här killen alltid. Och då fanns inte hudfärg eller etnicitet ens med i datat. Ändå blev det så. Och då kan vi diskutera vad det beror på. Då inser man att algoritmen i sig, det är inte så att det sitter fördomsfulla programmerare och utvecklar det här. Men att det finns ett problem när man tränar en algoritm på data som är historisk data och i sin tur kommer med ett mönster. Och då behöver vi börja diskutera, vilket den här kvinnan har skrivit en jättespännande bok om, vad som behövs för att hantera den utmaningen. Självklart behöver vi använda algoritmer för att kunna fatta bättre beslut, agera mer proaktivt, men vi behöver också adressera det problemet. Och en av sakerna som hon påpekar är att det är viktigt att börja titta på algoritmisk transparens. Att kunna granska de här. Och då kan man återkomma till uppgiften för människor som jobbar med berättelser och kommunikation. Då är min tanke att några av er står så här, för nu ser jag till mig några står så här. Kanske har jag bara blivit för tråkig eller så är det så här.
Vi fattar att du gillar det, men det är ju det här som är problemet med allt som händer nu. Integriteten, kan du stava till den? Förstår du hur illa det kan gå? Och då tänker jag att det kan jag. Och jag vill gärna att vi ska prata om den, men också lite andra sätt. Till exempel här, saker är ju inte som de var förut. Vi har en tendens just nu att prata om oss själva och varandra som naiva för att vi delar en massa data här och där. Men då pratar vi inte om det här. Hur mycket världen har förändrats. Så sen min farfar föddes, då, det här är siffror som kommer från IBM, då dubblar den totala mängden information som mänskligheten har tillgång till ungefär vart hundrade år. Efter andra världskriget, stora tekniska framsteg, den totala mängden information där ute dubblades vart 25 år. När de här siffrorna kom fram dubblades den totala mängden information vart 13 år, och nu är vi månader ifrån. Att dubbla den totala mängden information som vi som människor skapar var 12 timme. Då tänker jag att vi kanske inte bara är naiva när vi delar data för att få lite bättre relevans i sökträffarna eller liksom ta oss igenom det här. Det är kanske ett ganska rationellt beteende när man står inför en informationstsunami. Hur ska man annars klara sig i den världen? Och det är också så att det inte finns någon självklar motsättning mellan digitalisering och integritet. Och då tar jag ett exempel från vården igen, för att det handlar om väldigt känsliga datamängder. Det vi vet, det är att i Sverige idag så finns det människor som bara för att kunna göra sitt jobb varje dag måste logga in som någon annan med en felaktig behörighet bara för att kunna utföra sina arbetsuppgifter. Och det är inte integritetsskyddande. Vi vet att det finns människor idag som sitter och jobbar inom polis eller socialtjänst som inte kan låta bli att nyfikenhet slå på släktingar eller på kändisar. Och det är inte integritetsskyddande. Så jag återkommer till vad man kan göra åt det, men vad pratar vi om? Så den här undersökningen, den gjordes av Accenture med 8000 invånare i så olika länder som Australien, Brasilien, England, Norge, Saudiarabien och Singapore. Demokratier och diktaturer. Och så fick man frågan: tycker du att du ska ha full tillgång, begränsad tillgång eller ingen tillgång till dina hälsodata? Och då ser ni de här gula staplarna. Det är människor i alla de olika länderna som är rörande eniga. 92% av människor i Norge och Saudiarabien säger: jag vill ha full tillgång till mina data, tack. Medan när vi frågar vårdprofessionen i Australien, Brasilien, England, Norge, Saudiarabien och Singapore, så säger de också samma sak. Det är de lila stolparna. Vi tycker att ni ska ha begränsad tillgång. Så vem är det egentligen som pratar om problemet? I Estland så har man hanterat det här annorlunda. Där har man sett till att all lagrad data måste redovisas. Att alla medborgare i Estland har tillgång till, om inte realtid så åtminstone i närheten av, information om vilka data finns om mig i skattefinansierade system. Och alla ändringar, det vill säga varje människa som går in och tittar i mina journaler, om jag vore estländsk medborgare, det loggas på blockkedja, vilket vi för nu bara kan vara nöjda med att säga är väldigt, väldigt svårt att manipulera. Och så har man kopplat lagar till det. Så att om det är någon som går in och tittar på mina hälsodata utan att vara en behandlande läkare, då blir de av med sitt läkarlägg. Jag skulle vilja påstå att man som estländsk medborgare idag har ett starkare integritetsskydd än vad vi har som svenskar. Så någon absolut motsättning finns det inte. Men det vi kan erkänna och behöver vara ännu tydligare med, det är att när vi nu digitaliserar samhället, då bygger vi in ökad komplexitet och nya sårbarheter i samhället som vi behöver lära oss hantera. Och jag tänker lite grann på min farfar som kommer från Norrbottens inland. Han hade kunnat ta en Han hade kunnat ta en kniv, gå ut i skogen och komma tillbaka 6 månader senare faktiskt vid liv och må ganska bra. Jag å andra sidan, om Hemköp tvärs över gatan stänger ner, då svälter jag och mina barn efter en vecka ungefär, kanske 3 dagar. Jag är ju livsoduglig på så många plan. Ändå ligger jag inte vaken på nätterna och oroar mig för konsekvenserna om den där viktigaste hamnen i Rotterdam stänger ner. Det kanske jag borde, men jag gör inte det. För jag litar på att vi har lärt oss hantera det. Och nu är vi ett skede där det finns sårbarheter som vi behöver lösa. Så när det handlar om många av de här diskussionerna så är det viktigt att vi klarar av att erkänna att det faktiskt är både och. Jag tyckte det här var spännande. Jag hittade en litteraturstudie om internets utveckling som gjordes 1998. Som kom fram till att om man tittar vad alla forskare trodde om vad internet skulle betyda för samhället, så fanns det 2 grupper av forskare, utopister, som sa: internet kommer att leda till en ny era av demokrati, värdeskapande och rik tillgång till kunskap. Relationer befrias från geografiska begränsningar och helt nya personliga relationer och gemenskaper skapas.
Kan vi skriva under på att det är ganska sant? Absolut. Vad sa dystopikerna? Teknologi förstärker mänskligt lidande när individer blir allt mer kontrollerade av teknik som de inte själva förstår. Är det sant? Ja, både och blev det och kommer att fortsätta vara. Och då kommer vi till, få frågor är lika tydliga på att det är både och som den här. Det faktum att digitaliseringen håller på att förändra hela mänskliga samhället och därmed hela arbetsmarknaden i grunden. Så till exempel så dyker det upp tjänster som sänker kostnaderna igen för att hitta varandra. Kontaktkostnad kallas det, vilket gör att vi börjar koppla ihop människor med arbetsuppgifter via digitala tjänster, eller hur? Det kan faktiskt rent praktiskt betyda det här, att när man ska sätta en temptillsättning med hjälp av den här tjänsten, att hitta någon som kan sitta i receptionen eller jobba i köket eller för den delen hoppa in på ett vik någonstans, så tog det förut timmar till dagar och nu går det på 4 minuter att fylla ett öppet skift på grund av en vakans. Men samtidigt, när det här har blivit lättare, så är det en annan konsekvens. Och det är att det som förut var långa anställningar är inte det längre. Så nästan alla nya jobb som skapas är tillfälliga, inte bara i USA utan också i Sverige. Och statistik i Sverige som kom förra året visar att så mycket som 12% av vår arbetskraft är gig economy workers. Alltså att man jobbar uppdrag för uppdrag. Är det någon här inne som känner igen sig i den bilden? Jag gör det. Det som är spännande med det är att det är viktigt att komma ihåg igen att det är ju inte en homogen grupp. Det här är en studie på USA och Europa från McKinsey som sa att av de som har tillfälliga jobb så är de allra flesta av de som har det som primär inkomst eller sekundär, gör man det för att man vill det eller för att man känner att man måste. Så den absoluta majoriteten gör det för att man vill det. Antingen som primär inkomst eller för att man upplever att det är bättre. Och så finns det de som gör det för att de upplever sig tvingade. Och för dem är det inte lika trevligt. Och det handlar såklart inte bara om vad man själv tycker utan om de faktiska förutsättningarna. Men det blir ju allt enklare, inte bara att koppla ihop människor med uppdrag utan också att vara den där människan, sköta sin administration. Här är vi en svensk intressant startup som automatiserar ekonomisk administration för nästan inga pengar alls. Det börjar dyka upp globala tjänster som adresserar den här typen av målgrupp, i alla fall de som inte har satt fast sig med 3 ungar och känner sig lite svårare att röra på. Höga boendekostnader i alla städer. Här har vi en tjänst som heter Roam som säger du kan köpa boende som prenumeration. Var vill du bo den här månaden? I Miami, Bali, Tokyo, London eller San Francisco? Jag kan ge er många exempel på det, men en av personerna som representerar den här växande gruppen av unga som gör det här för att de väljer det och inte bara superunga konstaterar att det här hänger också ihop med att reskostnader dyker. När jag gick ut ur plugget då kostade det sig sådär 1 000 amerikanska dollar att åka från Berlin till Shanghai. Och idag så är det nere på 600 dollar. Det blir ju helt enkelt möjligt på ett helt annat sätt också. Att bete sig så här, hitta sina uppdrag och röra på sig. Betyder det att en sån arbetsmarknad måste vara orättvis? Måste vara en som utnyttjar människor? Inte om man frågar unionen. Som har släppt en rapport där de konstaterar att det kräver ju däremot att vi organiserar oss på andra sätt. Vi måste hitta andra sätt att säkerställa transparens på arbetsmarknaden, schyssta villkor. Det kommer inte att funka likadant, men det är klart att det går att ställa de kraven. De hade en del intressanta exempel på. Jag tror att det är viktigt att ta till sig att det inte är bra eller dåligt, det är både och, men det är också bara någonting som händer. Det här är en spännande sak att visa på i det sammanhanget. Google lanserade förra året en ny tjänst som heter Google Job Search. De har alltså ambitionen att indexera varenda jobbannons i hela världen, inklusive information om lön. Snart i en telefon nära dig alltså, givet din kompetensprofil, vad skulle du få betalt om du var beredd att flytta till Shenzhen? Eller vilka andra uppdrag skulle kunna finnas åt dig på den platsen du verkligen helst skulle vilja testa att jobba på? Vad kommer det här att betyda när den generation som redan kommit ut på arbetsmarknaden, som igen har åkt tvärs över planeten flera gånger innan de når puberteten, det är inte ens längre en fråga om vem som är rik och fattig, får de här möjligheterna? De som är vana att samarbeta med människor från andra länder, tyvärr inte från skolan, men från Minecraft om inte annat. Det är inte så svårt att sträcka ut en hand och hitta ett samarbete. Jag pratade med en tonårsmamma nyss som konstaterade att hennes 14-åring på 4 timmar hade dragit ihop
ett skate-event med en världskänd skatare, 3 youtubers och 800 pers i Rålis på några timmar. Man bara, kände du den här världskändisen? Bara, nej, jag bara visste att han var i Västerås och frågade om han ville komma. Och så har vi det här. Att vi pratar om att jobb automatiseras. Och vad det får för konsekvenser. Och vi vet att det är inte längre bara industriarbetare. Faktum är att en professor från Lund påminner mig om att den vanligaste bakgrunden om du jobbar på ett fabriksgolv i en bilfabrik idag, det är en PhD i matte. Så där är liksom inte riktigt grejen. Men nu börjar automatisering slå på andra yrkesgrupper. Läkare, jurister, ekonomer, journalister. My battle to prove I write better than an AI robot called Emma. Vi läser redan idag dagliga nyhetsreferat, sportreferat och annat som är skrivna av kod. Och vi vet att till och med innan automatiseringen så har vi redan börjat se att digitaliseringen verkligen påverkar arbetsmarknaden. Jag tror det kommer i år i Sverige efter den här julen. Men i USA mellan oktober 2016 och februari 2017 försvann det 100 000 jobb i handeln. 100 000 jobb är fler än antalet jobb som Trump gick till val på i kolindustrin. Man pratar mindre om det, jag kan lägga ett genusperspektiv på det. Eller tänka att det handlar om geografisk distribution. Det kanske inte är konstigt att människor kan uppleva sig lite så här som luditer. Så här, vi vill inte ha det här, vi måste liksom stoppa tåget. Så, tror inte på den här utvecklingen. Men då glömmer man ju att prata tillräckligt mycket om the flip side. Att det också skapas nya jobb hela tiden. Inom handeln så under samma period som det försvann 100 000 jobb i handel så skapades det 100 000 jobb i lager. Jag kan tänka mig att en del av de som gillar att stå i butik ryser, men sen finns det människor som hellre jobbar med robotar än med människor. Eller Facebook som gjorde, och det kan ni ju vara väldigt skeptiska till, för det var de som beställde studien, men det var ändå Deloitte som levererade den, som tittade på hur många människor finns det egentligen som har arbeten som är skapade på grund av sociala medier. Jag är verkligen en av dem som aldrig i min blekaste fantasi hade kunnat hitta på begreppet sociala medier-strateg om du hade frågat mig år 1999. Och likväl finns det ganska många av dem idag. Så jag tror att vi behöver prata mer om att vi inte riktigt förstår vilka jobb som skapas, men också att vi kanske underskattar var de skapas. Här ser ni en bild på en kille som är vd för ett bolag i Malmö som heter Massive Entertainment. De har just köpt ett helt kvarter mitt i innerstan. De har 600 anställda, men man hör inte så mycket om dem, för de rekryterar globalt. De skulle aldrig gå till Arbetsförmedlingen eller ens en svensk jobbmatchningssajt för att leta efter människor. De scoutar talanger globalt. Och så har de här 600 anställda från hela världen. Och så står den här och föreläser för människor i traditionell industri och säger, förra gången vi släppte en ny produkt så sålde vi för 3,3 miljarder på 5 dagar. 3,3 miljarder är ganska substantiella pengar. Det handlar om spel. Vad är det egentligen som gör att en del människor fortfarande tenderar att se det här som hopp och lek? Jag skulle vilja påstå att det är ganska riktig tillväxt, riktig konsumtion och riktig business. Där det finns mängder av arbetstillfällen. Så nu när det börjar komma lite mer intressanta studier som faktiskt bryter ner de olika branscherna, tittar på yrkena, vad innehåller de här olika yrkena för arbetsmoment och vilka av dem går att automatisera och vilka av dem går inte att automatisera, så syns det väldigt, väldigt tydligt att det handlar inte om att vi kommer att automatisera yrken. Men alla yrken förändras och automatiseras till vissa delar. Man behöver jobba annorlunda. Och samtidigt så finns en potential, säger både McKinsey och den här studien, att det kommer fortsätta att skapas fler arbetstillfällen än vad som försvinner. Men de ser ju inte likadana ut. Men kanske framförallt inom till exempel kreativa industrier. Det här är taget från en svensk undersökning som visar att den växer ganska snabbt. Vi kan go on and on med hur många nya möjligheter som finns som vi behöver ta till oss. Men då kommer vi till det som egentligen är temat för dagen. Nu ökar skillnaderna. Just nu ökar skillnaden mellan de individer som har förmåga, möjlighet, driv och intresse av att ta till sig alla de här nya möjligheterna och kunskaperna som finns där ute och omsätta det i någonting som är nya möjligheter för sig själva och de som inte har det. Nu ökar också skillnaden mellan de organisationer som har möjlighet att ta till sig alla de här tekniska möjligheterna och omsätta det i bättre kundupplevelse eller bättre erbjudande eller bättre nytta för samhället och de som inte har det. Och jag är 110% övertygad om att det också gäller länder.
Att nu börjar skillnaderna öka mellan de länder som klarar av att ta de här nya möjligheterna och adressera sårbarheten och omsätta det i bättre hälsa, bättre utbildning, lärande, fungerande arbetsmarknad och de som inte har det. Och då är det ganska spännande att se allt fler artiklar, och nu sätter jag upp den här mediumartikeln därför att det är den som har publicerats i typ 51 andra medier, om att de som är riktigt framgångsrika företagsledare, Warren Buffett, Bill Gates, Oprah, you name it, de har alltid under decennier prioriterat sitt eget lärande varje vecka. Det syns när man börjar prata med dem att de helt enkelt har gjort det. Och varje vecka ackumulerat över decennier ger en ganska stor skillnad mellan de som inte har gjort det varje vecka. Mellan dem, så jag är inte så orolig för barnen, jag är orolig för oss. Mellan oss 60-, 70-, 80-talister som är uppvuxna i ett samhällskontrakt där vi tror att om vi förhandlar bra, då får vi 5 dagars kompetensutveckling om året. Då är vi körda. Därför att de här villkoren som de människorna har gjort länge, det gäller egentligen nu också oss. Och det härliga är ju i det, att vi har aldrig någonsin i mänsklighetens historia haft möjligheten på det sätt som vi har nu. Vi behöver ju inte ens gå till ett bibliotek längre. Vi kan ju ta kurser från världsledande universitet hemma. Eller tillsammans med vänner på ett fik. Här ser ni en Coursera-kurs. Jag bara tänkte, finns det något där som jag tycker verkar spännande för den här publiken? Transmedia Storytelling. Narrative Worlds, Emerging Technologies and Global Audiences. Från ett världsledande universitet. Vill ni ha det? Så är den gratis. Vill du ha certifikatet som visar att du faktiskt har pluggat på, nu kommer jag inte ihåg, Stanford, Oxford, MIT, så får du betala några 100 spänn. För att visa att du tog den kursen. Men kunskapen, den är gratis. Och då brukar man vara kritisk till MOOCs och så säger man, det är så få som går igenom dem. Det är bara 10-15% av dem som börjar en sån här kurs som faktiskt slutför den. Ja, det är sant. Då pratar man med, då visar det sig ett, i vissa miljöer som till exempel McKinsey, där är den siffran 85%. 2, om man pratar med dem som är chefer över väldigt drivna civilingenjörer till exempel, så säger de så här, alltså hela MOOCen, det är ju för mycket, de behöver inte allt. De går bara in och tar de delar i den här kursen som de absolut behöver just nu för att ta sig vidare. Och så tar man den sista siffran, att flera av de här kurserna som är riktigt, riktigt bra, de kan ha så mycket som 1,9 miljoner studenter på en kurs. 10% av det är 190 000 pers som faktiskt slutförde den. Det är en hygglig utbildningsinsats. Och den var ju inte dyrare i sig än att göra den för bara, säg, 200 pers. Har du producerat den så har du. Vad ger det oss för möjligheter? Jag hade ett samtal om det med forskningsledare för ett av våra stora företag som sa så här, men Darja, och jag säger inte att MOOCs är svaret på allt, jag bara säger att det är en fantastisk möjlighet vi har just nu. Jag undrar hur många som faktiskt tar den. Så här, men Darja, vet du vad? En civilingenjör som läser 6 år på universitetet, just det, de som de ansvariga för utbildningarna erkänner att vi vet att de kommer att behöva halva den tiden. Du läser det 6 år, men av de 6 åren är det bara 3 år av kunskapen som du faktiskt kommer omsätta i praktisk handling. Vi vet bara inte vilken halva. Det låter som en marknadschef från 60-talet. Jag vaskar halva min budget, jag vet inte vilken. Det är tydligen okej. Då säger den forskningsledaren, okej, men om man har gått de 6 åren, då har man i alla fall bevisat att man har grit. Att man orkar, att man slutför saker. Och då sa Niklas Lundblad som kommer från Google så här. Och Google är en av många sådana världsledande organisationer som inte kräver examen för att man ska få börja där. Då säger han så här, om de har skaffat sig den kunskapen utan lärare, utan campus, utan socialt tryck, då har man grit. Det finns så många olika perspektiv på det här. Men det som börjar vara tydligt, det är att vi behöver börja använda möjligheterna. För det här är vad AT&T:s vd säger. Att människor som inte gör som Warren Buffett och Bill Gates, alltså lägger 5 timmar i veckan på att lära nytt, kommer att ha problem. Okej, och då tänker jag att en del kanske bara så här, hjälp! Jag har knappt tid att hinna äta. Var ska mina 5 timmar komma ifrån? Och dessutom så finns det så otroligt mycket där ute. Jag vet inte ens var jag ska börja. Vilka kurser, vilket innehåll. Vad ska jag göra? Och jag tror att mitt viktigaste budskap här, det är att det nästan inte spelar någon roll var du börjar. Så länge du gör det. Och att det är... Det var någon som frågade mig i början på när Twitter kom, så var det någon som sa, men Darja, du har ju också barn, det förstår du ju, man hinner ju inte prova sånt.
Och jag bara, men Twitter tar ju bara några minuter. Vi kan inte behöva ha kurser i hur man använder Twitter för att ens prova det. Vad är det värsta som kan hända? Och så hade en kund som sa, jag blir så trött. Jag förstår inte, det är en sån flod av information. Ni hörde det här några år sedan. Jag bara, men det gör inget. Det är klart det är, du kan ju aldrig kontrollera den. Fråga dig själv, och nu säger jag det till oss alla också. Det finns hur mycket som helst där ute. Fundera ut vad ett lagom stort nät är för dig. Vilken slags fiskare är intresserad av att fånga? Hur stora ska de vara? Och omvärdera det ibland. Men det är en skillnad på att nu lägga ut ett nät för att fånga de relevantaste grejerna inom det här. Och sen ibland sticker bara ner handen och ser vad jag får upp. Typ under ett toalettbesök eller något annat. Experimentera med de grejerna gärna tillsammans. Det kan vi alla göra själva i någon mening. Men jag tror att det viktigaste budskapet kanske det är det här. Döm inte dig själv. Var nyfiken. Tänk inte, det här räcker inte, jag kanske inte har rätt, var det här ens relevant, utan tänk bara, ah, spännande. Och här är en sak som vår generation kommer att få jobba med, som forskning nu visar, hur otroligt viktigt det är att vi har vad man kallar för ett growth mindset. Att vi skolar i ett system där forskning visar att när du får betyg så drar man ofta slutsatsen, jag är bra eller jag är värdelös. Och ingen av de slutsatserna är särskilt bra för lärande. Men när man får kvalitativ feedback, har du tänkt på det här, har du gjort det här? Då fokuserar jag på, ah, vad har jag egentligen lärt mig? Vad kan jag göra här? Och jag tror att våra barn får mer av det i skolan idag. Men vi är verkligen en generation som behöver omprogrammera oss själva till att inte vara så dömande. Utan att snarare titta på, vad var det spännande som jag lärde mig här? Oavsett hur det gick med saker och ting. Vi behöver komma ihåg att, och det tror jag de flesta här känner, att lärande är ju inte att sitta i de här miljöerna. Det kanske inte ens är att vara 19 dagar på campus som KTH föreslår att jag ska vara om jag vill lära mig någonting om bygglov i praktiken. För lärande kan ju hända här. Här är en gemensam digital app som skolbarn i hela världen använder som handlar om hållbarhetsmålen. Där de får reflektera, identifiera lokala problem, lokala utmaningar, generera idéer på vad de ska göra, lösa varandras problem. Ett barn i Täby och ett barn i ett ruralt område i Kina får samarbeta och lösa problem tillsammans. De lär sig fantastiskt mycket av det. Det kan vara sånt här. Makerspaces som vi har tillgång till i våra bibliotek där Storbritanniens digitala strategi säger att de ska försöka se till att det blir makerspaces i alla bibliotek där man kan experimentera på en lördag och lära sig någonting nytt. Eller det kan vara så här. Människor som faktiskt sa att för att ta reda på hur vi ska använda den här staden så ser vi till att bygga lärmiljöer på gatan. Där alla människor som faktiskt går på gatan är med, medskapar hur det här ska gå till, reflekterar, lär sig saker om stadsbyggnad och trafik men också bidrar med sina perspektiv på hur det skulle kunna vara bättre på den gatan där de bor. Det växer enormt mycket kunskap kring hur vi tillsammans kan öka lärandet genom samskapande just nu. Och det finns så mycket verktyg och metoder att kunna omsätta i det lilla på 2 timmar om man måste eller i det stora. Och då tänkte jag avrunda med en tanke som jag gärna diskuterar vidare sen som handlar om systemperspektiv. Som är det här. En viktig sak som vi svenskar behöver tänka på det är att vi är vana att tänka på oss som land. Människor kan säga saker som i en stor region eller i en stor stad. Men vi är 10 miljoner invånare i det här landet. Det betyder att det finns inga stora regioner. Det finns faktiskt inga stora städer heller i det här landet. Tillsammans med 10 miljoner så är vi en stad i ett globalt kontext. Vi är ett Shenzhen, vi är ett London. Och frågan är hur vi klarar av att bidra med värde till det här globala kontextet. Och hur bra är vi på det? Och då visar det sig ju att vi har ju några saker som är ganska härliga. Våra fack bränner inte däck och skriker efter att förbjuda Uber. Utan brukar vara ganska bra på att tänka, hur kan vi göra någonting bra av det här? Hur gör vi så plattformsekonomi och gigekonomi ger schyssta villkor? Hur gör vi så att vi kan använda de nya möjligheterna till lärande och komma överens? En annan sak som vi har är ju att det är inte så svårt att få tag i varann. Och alla är nyfikna tror jag och ganska teknikoptimistiska. Så då tänker jag, vad betyder det att vi behöver göra just nu när det gäller livslångt lärande? Vi behöver erkänna för oss själva att behovet, och det hoppas jag förmedlat, och möjligheterna har aldrig varit större. Förändringstrycket är hårt, men vad vi kan göra med 5-10 minuter, en timme eller varje vecka det med det vi kan hacka loss har aldrig varit större. Så vi har ju möjligheter själva. Men det räcker ju inte. Det betyder inte att allting landar som ett individuellt ansvar. För den andra frågan är ju, hur ser strukturerna runt omkring ut?
Och det gör ont i mig att konstatera att svenska högre lärosäten som genererar en hel del av den kunskapen vi skulle vilja få ut, de har varken uppdrag eller just nu intresse av att finnas tillgängliga för oss. De gör det bara inte. MIT gör det, Stanford gör det, Coursera gör det, Oxford gör det. De har byggt upp ett decennium av kunskap nu om hur man kan jobba. Chalmers, KTH, Lund, Linköping. Inte faktiskt. Och det är ju ett problem. För någonstans så kan vi ju gå direkt till Stanford, jag tycker vi ska göra det. Men det vore ändå bra om även våra högre lärosäten hängde med lite. Och som land så behöver vi fundera över hur kortar vi tiden från att kunskap genereras någonstans till att den har nått ut i kapillären i den verklighet som vi jobbar ute i verksamheterna. Och för det så behöver vi ta riktiga diskussioner. Och här tror jag att TCO och facken enskilt också kan påverka. Hur ska ansvarsfördelningen se ut egentligen? Hur ska incitamenten se ut för de högre lärosätena att göra det? För oss som individer att göra allt vi kan. För arbetsgivare att skapa förutsättningar. Kanske framför allt i form av tid. Finansiering. Hur ska validering fungera? Hur många här upplever att ni har lärt er väldigt mycket som ni inte kan sätta på papper? Tänk den värld där det inte skulle spela någon roll om jag lärt mig något i Addis Abeba på ett universitet eller på Stockholms universitet eller på YouTube. Men där det vore möjligt att validera sin kunskap oavsett. Och all kunskap kan inte valideras på samma sätt. Men tänk på vården igen. Vissa typer av kunskap går att automatiskt validera. Andra typer av kunskap går att validera på distans. Och ytterligare andra typer av kunskap och förmågor måste valideras i ett verkligt kontext. Men detta verkliga kontext måste inte vara en sal på lasarettet / universitetet. Alla de här frågorna ser fram emot vi pratar om. Och en call to action vore ju så här. Vad är era idéer om hur ett kollektivavtal faktiskt skulle se ut för att skapa förutsättningar? Så då tänkte jag avrunda med den frågan egentligen. Jag ska påstå att givet hur svensk arbetsmarknad ser ut, givet hur vår befolkning funkar, så kan vi vara det första landet i världen som knäcker koden och receptet för det livslånga lärandet. Jag tror att vi kan vara det första landet som får hela befolkningen att bli 1-2% bättre än resten av världen på att lite snabbt ta till sig ny kunskap. Men hur det receptet ser ut, det är den diskussionen jag hoppas att det kan bidra till att vi börjar ha. Så då avrundar jag med den. Frågan till er. Reflektera över det här. Vad behöver du för att livslångt lärande ska funka för dig och ge dig fördelar på i ditt fortsatta liv? Och två, vad kan du göra åt det nästa vecka? Tack.